finns. Jag springer in och försöker hjälpa dig ut. Men det är ju ingen lök, jag möts av kraftig rök. Ingen brandrök. Du började försiktigt med eld någon gång ibland. Nu tänder du på så ofta som du bara kan. Elden har spridit sig till staden runt omkring. Staden runt omkring. La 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 la. Det riker ur ditt hus, det brinner i ditt hus. Jag ser folk springer in men kommer aldrig ut. Det finns en katakomb som lever längre ner.